Sådär, då var det dags igen för en ny video. Jag tycker det är så himla roligt att spela in videos. Jag har bara inte tid att göra det hela tiden. Idag har jag jobbat mellan 7 och 10 på morgonen. Och jag kom hem klockan 2 i natt efter att vi var iväg igår på en liten rolig grej. Ni kan ju få se en liten sneak peek här nu. Det var vad vi hittade på igår och jag kommer berätta mycket mer om detta, men inte den här gången, utan det blir en annan video eller får ni gå in på bloggen och läsa om det kommer ut där före. Det får vi se. Men i alla fall, jag har jobbat i morse, nu är klockan 11:30 och det är onsdag. Så jag ska byta om, äta och sedan ska vi bege oss mot stallet. Där jag tänkte testa alla grejerna jag köpte i Göteborg till Winnie. Jag ska testa schabraken, bettet, fårskinnsluddet och se hur det sitter, om det passar överhuvudtaget. Och sedan ska vi även testa sadeloljan på mina sadlar. Och jag är jättenyfiken på främst hur det ska sitta på Winnies, eller hur det ska bli med Winnies sadel, för den är ju ganska ljus. Den är nästan så orangebrun. Och jag tycker den är så ful. Men jag hoppas att den kanske kan mörkna lite i färgen om man oljar den lite. Så det ska vi prova och se hur resultatet blir. Jag måste bara köpa en pensel eller någonting först så att det blir jämnt och fint. Men jag ska packa ihop mig här hemma. Göra mig redo. Och sedan beger vi oss mot stallet. Och så får ni helt enkelt följa med idag på annat roligt också. Eller roligt och roligt. Stallrutiner och Winnie ska skrittas. Kanske trallar sig lite, vi får se. Hon är ju under igångsättning just nu. Men ja, det var väl vad jag hade att säga just nu, så vi ses snart. Ciao! Lite mellanmål innan stallet. En smoothie. Gjord på kvar, jordgubba, ingefära, honung, kokos. Ja, det var något mer. Och så lite avokado till det. Älskar avokado. Då är vi i stallet och nu ska vi testa den här lilla buteoljan. Man skulle egentligen använda samma märke som man har på sadeln, men nu har jag inte det så jag ska testa hur detta blir. Den här sadeln har jag haft i 10 år och den är så ful. Den är ju ganska ojämnsliten som ni ser, eller så blir det ju med alla sadlar. Lite repig nu på sista tiden. Men den är helt orange. Men det är i alla fall en Prestige Appaloosa Golden Star. Och den är typ fantastisk ändå, den har legat på så många hästar och allting. Men nu ska vi se vad som händer med lite olja på. Och den gjorde väl inte jättemycket underverk på den här salen. Ni såg att här på kåporna eller vad det heter så blev det ganska mycket mörkare. Och även kunde man se en reaktion mitt uppe här på, i sätet. Men det är en väldigt gammal sadel. Jag menar, vi har haft den i 10 år tror jag. Och då köpte vi den ändå begagnad.
Så den är väldigt sliten och man kan verkligen se vart man har suttit i sadeln och allt sånt. Så den kanske inte blir så mycket roligare än så här. På testen med oljan någon gång till så kanske det blir, kanske vi får lite mer resultat. Men så här blir den i alla fall. Lite mörkare på vissa ställen, men fortfarande lika ful. Ja, inte hela värma. Så, nu tänkte jag att vi skulle hämta Winnie ute i hagen. Och så ska vi prova alla nya grejer på henne. Benskyddsinläggen och sjöbraken och sånt. Jag tror hon kommer passa henne så himla bra. Men hon är ute i hagen så hon måste in och bli lite ren först. Kolla hur hennes fårskinnspaddar passar i de här skydden egentligen. Jag trodde som sagt att de skulle vara lite små, men de är snarare lite stora. Kommer behöva klippa lite grann för att det ska se normalt ut. Men i alla fall inte så mycket ändå. Jag tror det ska bli jättespännande att se hur de sitter när de sitter på henne nu. Men trycker man lite här och var så blir det bara lite överskott här uppe som ni ser. Så klippa lite där och lite så. Så kanske de passar, hoppas jag i alla fall. Vi ska se nu när vi sätter på dem. Så här ser luddet ut när det sitter på. Lite stort här nere. Och lite stort där uppe också egentligen. Men den kanten kunde jag liksom vika ner lite grann. Så egentligen är det inte... Winnie, kan du stå still? Egentligen är det inte alls mycket som liksom behöver tas bort. Dock blev skyddet lite trångt. Jag har den på yttersta hålet nu och det blev lite väl tight tyvärr. Så antingen måste jag töja ut... Winnie! Antingen måste du töja ut skydden eller spännerna. Eller så får jag helt enkelt skita i det, eller får jag använda inläggen till några andra skydd. Tyvärr. Som jag trodde. Det är inte första gången. Om vi istället testar dem på de här Hampa Pro-skydden så ser det lite bättre, eller det är satt lite bättre än vad det gjorde på Veredus-skydden. Dock är inte de här skydden lika snygga tyvärr. Men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med de där iläggen faktiskt. Visst, snyggt med ludd, men jag vill ju använda mina Veredus-skydd och då måste jag gå upp en storlek bara för den sakens skull. Så det får jag fundera en runda till på. Om jag ska gå upp en storlek i Veredus och testa att lägga i skydden sen. Vi testar helt enkelt de här Hampa Pro-skydden. Tillsammans med Lurven, ser ut så framifrån. Snyggt i alla fall. Helt okej från sidan. De ser lite så här stora ut typ. Det ser ut som de har jättetjocka ben. Men ja, vi testar så i alla fall. Och idag så tänkte jag att inlägga detta Equality Line sjövraket från Equaline. Med bling bling och loggan på. Va? Det blir snyggt. Lika stor crash på ludd som jag. Varsågod. Ska vi se här. Marint sjöbrak med guld på.
guldsybyglar, ljusludd, magplatta ludd, skyddludd. Alltså gud vad söt hon är. Hon klär så oops, hon klär så jäkla bra i marinblått och guld med. Så ser hon ut. Vi ska få se lite bilder med hur det ser ut med allting på här. Det var väl fint. Nu var frågan, luva eller inte luva? För hon passar egentligen inte luva tycker jag. Så det blir nog utan luva. Hon är mycket finare utan luva faktiskt. Så där, då var Winnie klar i den. Bara lite skritt och sen så travade jag lite idag, hon var så himla pigg så tänkte hon får jogga av sig lite, men hon kändes faktiskt väldigt fin i traven. Och jag testade Ida på det här nya bettet. Ett så det helt raka gummibeklädda och det kändes faktiskt jättebra. Jag tycker hon känns väldigt bra på rakt och hon kan inte riktigt komma undan och typ försöker bita sig fast om och så vidare, utan hon måste jobba igenom det helt istället. Jag har röda hår överallt. Fy. I alla fall. Hon kändes jättefin. Så vi fortsätter helt enkelt att jogga gången sakta men säkert. Och sen får vi se om jag är med på nästa veckas träningar. Eller om jag hoppar över och tar nästa gång igen. Men i alla fall. Så såg hon ut i sin fina outfit som ni såg. Och bettet känns jättebra. Så där, jag hade inte så mycket mer att säga i den här vloggen. Ni fick se lite hur det gick där med luddet och jag red på det nya bettet och jag hade den nya snygga Equality Line schabrak på henne. Jag har inte testat det sista tävlingssättet som jag fick hem. Det är mörkblå med brun kant och guldpassbal, men det tänkte jag också prova. Men jag sparar lite för det för jag tänkte att det kommer hon förmodligen ha när vi tävlingsdebuterar så småningom också. Så jag ska bara fixa perfekta outfiten till den innan ni får se den också på film och bild. Men det var allt jag hade för denna gången så jag hoppas ni tyckte att det var en rolig video att kolla på. Och ni får jättegärna komma med förslag vad ni vill se i framtiden. Och annars får ni bara tumma upp, prenumerera och glöm inte att läsa bloggen och så vidare. Så hörs vi snart igen. Hejdå!